ögonfrans. Nu ska du önska någonting som är riktigt fejkat i ditt liv. Som du önskar bli äkta. Okay. Någonting fejk i ditt liv. Som du ska önska bli äkta. Jag ska önska något riktigt. Får jag inte önska vad jag vill? Fast den här är också lite fejk så jag drog loss den. Sen här, ja, det är en chansning man tar. Någonting som är fejk som ska bli så riktigt. Ja. Okay. Stämmer det? Så ta det igen. Ja, det är så i början. Nej, men det känns bättre nu. Helt klart. Ja, du har ingen frans du vill att jag ska dra? Så Eller... jag får vara med.